Rovfisket i världens hav hotar både ekonomin och ekologin. Mängder av fisk dumpas dessutom och 95% av den fisk som slängs tillbaka, den överlever inte. Det blir då ett djurplågeri och slöseri på en gång. Och allt fler fångstredskap försvinner i haven och där fastnar massor av fisk som drabbas av en långsam död. När det gäller fisket så vill Miljöpartiet att det ska ställas tydliga krav på yrkesfiskarna och på de företag som ägnar sig åt fiske. På en presskonferens berättade EU-kandidaten Isabella Lövin om kravet att det införs ett grönt fiskekort för yrkesfiskarna. Ett annat förslag som vi har som ligger i linje med det är att för att få tillgång till vår allmänfisken så bör man ha ett grönt kort. Man bör ha genomgått en utbildning i marinbiologi, en grundläggande utbildning i marinbiologi. Och där man också får en större förståelse för den inverkan som fisket har på haven och på ekosystemen i haven. Idag har fisket ett alldeles för intensivt industriellt fiske plockat bort mellan 70-90% av de stora rovfiskarna ur våra hav på lite drygt 50 år. Och man har påverkat havsbottnarna, man har påverkat hela ekosystemen på ett väldigt stort sätt som gör det här till en miljöfråga. Och den som ska ha rätt att utnyttja den här naturresursen måste ha de grundläggande kunskaperna, anser vi. Och det här är också till fördel för yrkesfisket eftersom med bättre kunskaper kan de också samarbeta mycket bättre med forskarna och kanske också vara bidragande att komma med förslag på mer skonsamma fiskemetoder och få bort den här destruktiva kriget som har varit mellan fiskare och forskare. Ursprungsmärkning av fisk och fiskprodukter är en självklarhet. Idag så den enda märkning som är nödvändig för fisk i affären är att det står Nordostatlanten om det kommer från våra hav. Och det är alldeles för dåligt. Vi behöver en mycket mer noggrann ursprungsmärkning som också kan hjälpa till att få bort det illegala fisket. Vi ska veta vem som har fiskat fisken, var den är fiskad och att den fiskar från hållbara bestånd. Vill ju, och alla vill ju runt hela Europa värna om de småskaliga kustfiskarna. Och sen så tycker vi att man ska också ha inrätta fler marina reservat. Till detta kan sägas att det industriella fisket sedan 1950 har tömt världshaven på mellan 70-90% av de stora fiskarna. Och det där det har radikalt ändrat ekosystem och försvagat havens motståndskraft mot olika miljöhot. Ett speciellt och mycket allvarligt hot är klimatförändringarna och deras inverkan på havens ekosystem. Haven är illa ute och här krävs insatser både nationellt och internationellt, inte minst av EU.